Ett, två och tre. Hej allihopa, det här är podden. Här är Olsson. Här är jag. Vi är tillbaka som vanligt. Allting är inte som vanligt. Det vet ju ni också som har följt med oss genom alla år. Det är över 7 år. Livet är inte alltid det som man tror att det ska vara. Så jag vill egentligen bara börja där, Olsson. Är det okej om jag bara drar? Ja, absolut. Så av det världen. Ni som har följt oss vet att Hanna, fru Ekman, blev diagnostiserad med bröstcancer i mars. Var det väl, ja? I mars. Och vi fick veta att allting hade gått bra med behandlingen av cytostatika eller cellgifter. Som det heter. Men i förra veckan så, ja, faktiskt efter att vi hade poddat. I torsdags var det faktiskt. Efter att förra podden kom ut så fick vi ytterligare ett sånt där chockbesked. Traumabesked om att bröstcancern har spridit sig. Då var det till levern. Ja, högst sannolik, som det heter, metastaser i övriga kroppen. Och nu fick han ett nytt besked idag som ändå var halvpositivt enligt henne. Om att det satt metastaser i höften också, så att skelettet så att säga. Men hon hade befarat värre, så det blir lite konstigt så när man befinner sig i det skeendet att man tar det som ett positivt besked. Men det har hon faktiskt gjort, så att hon har fått nya cellgifter. Detta säger man då är ingenting som man kan bota, men man kan också bromsa. Och hur länge det är, det vet vi inte. Tack alla som har hört av sig. Super fantastiskt. Alltså, det har varit hur mycket människor som helst. Sådana som vi känner, sådana som vi inte har en aning om. Massor med fotbollsspelare. Nu aktiva och tidigt aktiva. Tack, tack. Ni hade verkligen inte behövt höra av er. Alla ni som har hört av er med alternativa behandlingar, superschysst. Det kan bli lite mycket, men det är synd att klaga. Det finns, har jag lärt mig, väldigt mycket olika cancerformer. Den här heter trippelnegativ bröstcancer. Och alla kan inte behandlas på, ja men det är olika behandlingsformer. Men vi tittar också på second opinion och annan tänkbar behandlingsform. Om det blir i Sverige eller utomlands. Men vi ska i alla fall ge ett försök. Han är ju ändå vid stark som en oxe. Ja, det måste jag säga. Ja, och vid gott bord. Och det är liksom ett chocktillstånd som jag med om förra gången. Det här är nästan värre, för att det kom ju värre besked och det kom tillbaka när vi trodde att det var klart. Så varför sitter jag här och poddar då? Jo, för att dels framförallt för att Hanna vill att jag ska göra det. Hon tycker att det är helt okej. Hon tycker det är bra att jag pratar om någonting annat, fast jag sitter och pratar om det här nu. Men vi pratar kort om det och sen så går vi vidare. Och dels för att jag också måste försöka skingra tankar och göra någonting annat. Annars så kan man, det snurrar i huvudet och det kan lätt bara handla om det här eländiga, och det vill man ju liksom inte, utan det är bra att prata om någonting annat. Så det här får ses som någon sorts terapi då. Om det är så det. Men så är läget. Det är jävligt dystert. Det finns ändå någon sorts hopp någonstans. Och vi kan inte göra mycket mer än att konstatera att vi ska försöka göra det så bra som möjligt för varje dag som går. För en gångs skull så kör jag klyschan. Vi får ta en dag i taget. Och det är exakt det där. Ja. Så det är ett tråkigt besked, men jag vill ändå liksom berätta det här för alla. Ni har ju säkert läst i tidningarna. Hanna ville gå ut med det här offentligt via sina sociala medier. Och jag gjorde det med mina, för att hon tycker det är bättre att man är öppen och pratar om det. Det hjälper framförallt en jävla massa andra människor. Och då blir det lätt liksom tidningar på det. Men det är ett kort syfte på något vis. Men så återigen, tack alla snälla människor som har av sig. Jag tror också att det är bra. Att ni har alltid, ni har hela tiden varit öppna med det. Jag bara tror någonstans så att det är bra. Folk vet, folk fattar. Två stycken människor har hört av sig, helt okända för oss.
bara för att beskriva vilken... men det finns ändå värme och tacksamhet hos, eller, och välvillighet hos människor. Men två stycken människor har alltså mejlat mig och vill skänka delar av sin egen lever till Hanna. Gud. För att det då skulle hjälpa. Men den här, utan att veta exakt, men det här är den typen av cancerform som man... det är ingen primär tumör som det heter, och då kan man inte byta ut eller transplantera levern, om man gör inte riktigt i Sverige, så vitt jag vet. Men bara, jag ville bara liksom beskriva hur det är otroligt egentligen. Så man blir ju smått tagen av människors... Det må jag säga. Så är det. Vi börjar där, och ni får gärna höra av er till mig om ni vill. Det är jätteschysst, och det är hur många som helst som gör det. Med allt ifrån olika behandlingsformer, kurer, healing, en jävla massa Jesus och Gud-grejer. Tack snälla, jag säger ingenting om det. Kanske inte riktigt är vår grej, men det är ju schysst att folk tänker på oss. Så är det. Och nu försöker vi ändå koncentrera oss på det som vi brukar prata om, som ändå är högt och lågt och inte handlar om det här, för att då har jag fastnat i någonting som jag inte vill prata om hela tiden, utan det snurrar ju tankarna ständigt på något vis. Men tack. Tack Olsson, du har också varit schysst och hört av dig hela tiden. Ja, nej, det var tufft, men jag har också fått en del sådana hej, sådana som känner mig lite grann. Mm. Kan ju hälsa Ekvall att och se det. Det har varit en del sådana underliga kurer också som... Ja. Men jag tänkte att de drabbas ju nog själv av. Men vi har fått, och det är ju bara alla vill ju, folk vill ju på något vis väl. Det går inte att... Men livet, det har man sagt att livet skulle vara enkelt. Mest, det är liksom... Ja, men det är ju otroligt hemskt, och det är synd om Hanna mest, och ni är sjuk och vet inte vad det är liksom för framtid hon går till mötes och sådär. Så att, men fan, hon är som en jävla oxa alltså, det måste jag säga. Hade man själv varit lika, jag hade inte fixat en sekund av nya cellgifter och hemska besked och äsch, fan. Så är det, Olsson. Men, vi pratar om annat. Det finns, vi gör det nu. Vi gör det. Tack. Men som sagt, återigen tack. Och så säger vi väl helt enkelt innan vi går vidare. För vi har med en del att prata om som är intressant och som vi missade precis på målsnöret senast. På tal om tråkigheter. Men innan dess säger vi att ni alla är extremt varmt välkomna till det som är podden nummer 395. 395. Men allra mest välkommen. Det är alltid vår första lyssnare. Editor at large och High Performance Director, han heter Staffan Olsson. Han gör ju det. Det var ju så att strax efter vi stängde av mikrofonen, Olsson, senast, så kom ju beskedet att Diego Armando Maradona, 60 år gammal, det tog liksom slut på något vis. Veken brann ut. Och du skrev en fantastisk krönika i Expressen, den bästa av alla Maradona texter som jag har läst efter han gick bort. Och det som var så jävla roligt, det var ju, eller roligt, men det har, eftersom jag tänkte exakt likadant, så skulle inte kunna uttrycka mig så, det var ju att när man säger Diego Armando Maradona så vill man gå upp i givakt. Ja, just det, men det, ja, det är så det känns. Och dessutom man säger hela namnet också. Det sitter liksom ihop, och det är som att det är ju som att det måste vara världens mest kända mellannamn. Mm. Ja, det är det nog. Jag tänkte på Elvis Presley som heter Aaron eller Aaron, men det säger man inte lika ofta. Nej. Men John F. Kennedy sa man ju. Men F-et, jag vet inte ens vad det står för. Fitzgerald. Ja, och det säger man ju aldrig. John Fitzgerald. Jon Dahl Tomasson, men det är inte riktigt på samma nivå. Nej, men vad nu? Är nu Dahl ett mellannamn? Nej, det är ju ett efternamn. Ja. Det är ju, han heter, många säger ju Jon Dahl som sagt, men han heter ju
Jon. Och sen heter han efternamn Dahl Tomasson. Mm. George W. Bush. Men där minns inte jag vad W står för. Nej, Winston. Nej, jag har ingen aning. Men många amerikaner har väl bara bokstaven? Så. Nej, jag tror det är någonting. Och sen skippar de namnet och så blir det bara bokstaven. Mm. Men Armando måste ju vara det mest. Och många säger ju bara Diego. Mm. Det räcker för att man ska nu titta ju lilltinnare hemma på någon sorts barnprogram. Det är någon som heter Diego. Men Diego är ju också ett relativt populärt barnnamn i Sverige. Jaså, mm. Det visste jag inte. Men det måste ju, det kom ju under en period, så det måste ju vara det att det var, ska vi kolla här. Nej, men det måste ju vara människor i min, lite yngre än mig och min typ generation som döpte sina, sen sitt barn, och så döpte de sina barn till det. Ska jag säga. Ja. Vi bara kolla. Hur många som heter. Ja, men 898 män i Sverige har Diego som förnamn. Varav 634 stycken har som tilltalsnamn. Mm. Har du som tilltalsnamn. Men det måste ju bero på det. Jag såg någonstans som tog av sig rocken och så hade han en tröja. En svensk nu, alldeles nyligen, så stod det Diego på ryggen bara. På tröjan. Kan jag ju säga, tycka att Armando är ett coolare namn. Mm. Eller? Ja. Men du, vad fan... Ja, vad hände när det var så satt på onsdagen vi spelade in och jag gick till en krog som heter PA och kompani. Tänkte jag gå dit klockan 5, nu är det inga människor. Jag fick precis in en drive stod framför mig på bordet och så tittade jag och finns en, kom ett meddelande Expressen. Maradona är död, kan du skriva? Ja, så blev det att åka hem igen. Mm. En del av jobbet. Ja. Även om det var tråkigt, men jag, nu är det ju många, alltså i, ska jag säga, min generation och yngre, kanske framförallt lite yngre, alltså som inte har överbryggats av, jag fick ju säga lite av Pelé, den live på Malmö stadion, han spelade för New Cosmos 1974, och jag upplevde ju också Johan Cruyff, men de som inte gjorde det, som är lite yngre än vad jag är. För de är ju Diego Armando Maradona den i särklass största av dem alla. Mm. Känns ju så. Det som är Leo Messi och Ronaldo för dagens generation. Liksom, på något vis. Du är ju Di Stefano. Ja, jag kommer inte ihåg vem det var. Däremot har jag träffat Puskas en gång. Var de med på den bortalandskampen? Då var jag starstruck och vågade knappt gå fram. Ljungberg eller den riktiga Ferenc? Den riktiga? Ja. Ja, nej, den andra Puskas. Den träffar man ju många gånger. Kommer du ihåg? Han var journalist också. Puskas Ljungberg. Det kan inte ha varit. Han jobbade på Aftonbladet. Aftonbladet som all redaktion. Och de var ju samma... Men skriva väl? De var i samma hus som tingen arbetade, så gick man ner i personalmatsalen. Så att oftast Puskas där och käkade. Kunde man äta med Puskas. Om man ville. För Sven Melander jobbade ju på Aftonbladet. Det vet jag. Alltså jag, det är mitt, ett av mina, alltså det finns ju vissa starka minnen av Puskas som vi nu ska hamna där. Dels tre mål mot Wisla Krakow på Malmö stadion. När jag stod på ståplats i kvartsfinal i Europacupen. Alltså nuvarande Champions League. Men också att jag spelade en, jag tror jag berättat det här för länge sedan, men vi kan ta den då, jubileumsmatch för bara GIF som jag spelade fotboll för en gång i tiden, och då skulle vi spela, det var ju ballonger och barn och hoppborgar och allting, och så skulle vi spela en match med dåvarande, alltså gamla laget då som var hyggligt framgångsrika på låg nivå, och nu då, alltså det som var laget som de hade i A-lagssammanhang då, vi skulle möta dem, men då visade det sig att Puskas bror tränade bara, så han hade tagit med, för det var ju en jippomatch, kul och barn och glass och så,
du vet, hopp och fiskedamm och sånt. Då hade jag tagit med Puskas som precis något år innan hade kanske slutat, ja, 10 år. Då blev han utvisad. Han blev utvisad? Ja, det gick inte längre. Han var, och det här var ju en sån jubileumsmatch. Han var så arg och sparkade på folk och spottade och skrek på domaren. Wow. Så till slut så sa domaren, men där, så Puskas, det här går ju inte längre, du får gå ut. Han fick rött kort. Det säger en hel del om vad Puskas kunde vara. Ja, det gör du verkligen. På fotbollsplanen. Högt bröst hade han. Ja, det hade han verkligen också. Mm. Men det påminner mig om en annan grej också, när Malmö FF på länge sedan mötte IFK Göteborg. Och Bosse Larsson, legendaren, blev utvisad. Och jag vet att, om det nu var i radion, man, det fanns inte så tv-bevakat om en tid. Och det var Lars-Gunnar Björklund och någon som frågade, men Bosse, det var ju en vänskapsmatch. Det finns inga vänskapsmatcher, sa Bosse Larsson. Nej. Det finns inga jubileumsmatcher heller. Nej, tydligen inte. Men det är ju otroligt. Att komma dit och vara lite sådär, bara bli lite dragblås och kul för de som är där. Fan, Puskas så här, så blir han utvisad. Jag vet inte vad du minns mest från det första av Maradona. För jag kommer att tänka på så här suddiga bilder som man kom på torsdagar i Sportspegeln. Mm. Europamatcher. Varenda dagarna de visade liksom lite Europafotboll och Bosse Hansson och. Mm. Ja, och då kommer jag ihåg ett fantastiskt lobbmål han gjorde för Barcelona. Han lyckades ju aldrig riktigt i Barcelona, det får vi inte glömma. Nej. Det blev ingen supersuccé. Och så, han gjorde ett, i någon cupmatch eller Europamatch, gjorde han ett otroligt lobbmål. Och då minns man den här lilla, för då hade man ändå hört talas lite om honom. Och jag kan inte säga att jag heller följde inte det på samma sätt. Då var det ju inte så stort liksom med Serie A och Napoli och så. Så jag har inte så starka minnen därifrån. För det visade ju inte så mycket sån fotboll på den tiden överhuvudtaget i Sverige. Men VM var ju 86 och skaparna också. Det var ju inte bara innan han åkte fast. För var det kokain han hade i blodet? Eller det? Ja, nej, det var något efedrin eller någonting. Jag minns mycket väl att jag skrev en krönika. Vi var i Dallas när det hände. Jag gick ner på ett apotek där, en sån Duane Reed, CVS eller vad. Och där kunde man köpa det över disk liksom. Så jag försvarade honom där att det här var väl inte fotbolls-FIFA som var vad man fick då inte ta. Det som husmedicin och läppglans och inte fan vet jag. Men det kände, jag vet inte. Men han var ju helt klart otränad då. Han var ju liksom stadigare än någonsin. Mm. Då. Men han var ju väldigt bra. Han gjorde mål i en av matcherna. Han var väldigt bra. Jag minns att han var väldigt bra de två matcherna han var med. Sen fick han åka. Han gjorde en mål i en match, tror jag, mot Grekland och sprang in mot kameran och tittade in i detta. Mm. Just det. Mm. Sådana minnen som man har. Men också när man ser sådana gamla bilder. Alltså de jagade honom och de sparkade ner honom. Och... Ja. Han hade ju stora skydd runt vaderna, så man liksom, för han fick så mycket smällar. Sen så stod han ju stabilt, så det var svårt att bara kubba ner honom, liksom, klubba ner honom. Som Goico Chea gjorde en gång, den värsta av dem alla. Han kallade sig för slaktaren från Bilbao. Mm. Alltså man tänker om han hade varit idag, alltså det ska man aldrig jämföra, men nu får man ju inte spela så osannolikt brutalt. Sen finns det ju bilder på honom när han knäar ner någon massör eller vad det är, när det är i någon match där det blir fullständigt kalabalik. Det är när han är i Barcelona faktiskt. Jag tror det är mot Atletico från Bilbao när jag tänker efter. Och det blir slagsmål, vilt slagsmål. Han liksom sparkar knäar ner någon massör. Liksom. Det finns sådana bilder. Och så är de här bilderna på honom när han värmer upp som är fantastiska också. Utan att knyta skorna. Ja, nej, den där massören där, det minns jag inte. Däremot exakt det du sa, det var någon Barney Rowland i The Guardian, han skrev exakt det. Så mycket stryk han fick på den tiden. Alltså, hade han kommit fram idag så hade han kanske varit ännu dominerat ännu mer.
För att du var ju, man ser tacklingar och sånt. Det blev ju inga utvisningar, ingenting. Nej. Det var hårdare, tuffare, brutalare spel som godkändes. Det drabbade även Pelé där på slutet. Det var ju helt vansinnigt när de sparkade ner honom. Det är ju positivt nu. Det hade ju inte gått liksom idag. Det är omöjligt. Och när man hade sprungit och sparkat ner Messi så hade gått, hade ju lagen haft inga spelare kvar. Liksom. Nej. Så, Men den där filmen, jag tror den finns på SVT Play. Diego Maradona heter den. Som är dokumentärfilmen som jag tycker var brutalt bra film. Jag vet, jag såg den på bio på Victoria, en liten salong här i Stockholm. Jag vet, jag har faktiskt tårar i ögonen när jag gick ut. Men det känns också som att hela hans liv blev så fel från början. Liksom. Han var inte kapabel att ta hand om sig själv. Nej. Ung grabb kommer från favela, fattig, och helt plötsligt så ligger hela världen öppen för honom. Pengar, fester, sprit, kokain, kvinnor, allt. För han fick allt han pekade på. Mm. Och sen går allt åt helvete. Mm. Maffian tar tag om det. Fruktansvärda scener på slutet när de har sånt. Jag menar, de kan ju säga vad han ska göra och inte göra. Mm. Nej. Och vill man säga något mer kärleksfullt så rekommenderar jag alltid det senaste, nämligen Maradona i Mexiko. Ja, jag har rätt. Netflix-serien som finns där, och vi har pratat om den tidigare, där man på något vis får se en annan bild på dem. Och det är en fin serie. Jag har inte nämnt det, men efter du har rekommenderat det, jag har sett den. Och sen så, jag var på presskonferensen, han var förbundskapten, den är ju den kontrasternas presskonferens i Pretoria i Sydafrika när inför Argentina, Nigeria, och Lasse Lagerbäck är förbundskapten för Nigeria och Diego för Maradona, och först kommer Diego med alldeles för sen, och alla journalister från Argentina tar bilder, och han har en jävla guld eller silverkedja som vägde liksom 10 gånger mer än Olof Lunds handlänk. Och diamanter i öronen och det gnistrade, och han höll upp världens form, och det var hur roligt som helst att prata med honom. Och sen så kom Lasse Lagerbäck efter det, och ni fattar ju själv. Ja, jo. Och det var så lite skillnad. Och jag var även på den här sorglustiga fotbollsmatchen i Globen där de spelade i någon jävla bur. Mot gamla 94 spelare. Kåmark och Zetterberg var med, och Martin Dahlin höll lite i det, och Ravelli, och då en norsk man, Terje Liveröd heter han. På något vis var han agent, och Diego skulle spela inomhusfotboll med några argentiner, och vi skulle få en exklusiv intervju som hade lovat, som jag gjorde, och det exklusiva var att jag fick sträcka mig över ett bord, och Diego satt där bland alla journalister, och så över med mick, och så fick han Terje översätta frågorna, och han svarade trevligt och bra, det kommer ihåg, det var intressant, och tackade så mycket för intervjun och gick vidare. Men det kom ju liksom inget folk till Globen, det var 1000 pers liksom. Jag minns inte detta. Nej, det här var 20 år. Alltså, jag minns det av en annan anledning. Det var att min äldsta dotter Vilma, 7, 8, 9 år, var med mig när jag gjorde den här intervjun av någon anledning, och Dogge Doggelito var där, för han pratade spanska, tror han hjälpte till i den här och hjälpte med att översätta och sådär. Och när då kom Diego i den här gången under Globen, och det var andra barn där som tog bilder, och då så såg Vilma att Diego kom med Dogge, och då säger han, pappa, jag vill också ta en bild. Va? Hon brukar aldrig bli intresserad av sånt. Vad vill du? Jag tittar med Dogge. Och detta brukar Dogge ta upp för mig. Ja. Dofter. Att han tyckte det var otroligt. Men, så är det. Nej, men det finns ju... Det blir ju lätt också att man läser om den här kvinnan som vägrade att hylla honom på någon bild. Ja. Det är klart att när människor lämna oss, så blev vi ju på något vis, ja, man, alla hyllas ju, men det är klart att det var ju mycket trist i hans liv liksom, som du skrev det här. Ja, jag trodde att jag skulle få fler, men jag faktiskt fick bara 2
från män som skrev, hur fan kan ni sitta och hylla en fuskare, knarkare och så vidare. Det. Men det är två sidor av samma mynt. Ofta händer ju sådana grejer med den typen av spelare och människor. Mm. Men om man sen debatten om världens bästa, den kan man aldrig ta, för hur ska man jämföra liksom. Men det är klart att ska vi plocka fram 10 spelare i världshistorien så är han ju en, och han platsar i laget så att säga. Absolut. Diego. Så är det. Men det var vad finns det mer att säga? Jag skrev det här i körschemat, men det fanns ju lite ändå. Diego Armando Maradona. Det är viktigt att säga på det lite mer, för lite tydligt. Så är det, Olsson. Vad har vi mer? Det står mycket här. Allsvenskan, ja. Mm. Dina killar i Helsingborg får spela i Superettan. Ja, men det stod klart redan ganska tidigt i höstas. Eller väldigt tidigt när de började prata. Många tajta förluster med mål i slutsekunderna, slutminuterna. Så ja, vi förlorade, men vi var ju bättre. Vi spelar ju bra. Och jag började tänka, men herregud, ni får inga poäng för att ni spelar bra. Men jag trodde de invaggades i någon sorts falsk säkerhet. Att fan, vi är ju bättre än det här egentligen. Men man är aldrig bättre än tabellen. Ligger man sist, så ligger man sist. Mm. Jag satt ju och såg den här matchen också. Det var ju liksom ingen, om man jämför med Falkenberg och med Kalmar, inte minst, som jag också såg. Det fanns liksom ingen desperation. Alltså det, nej, konstigt. Alltså det ville ju knappt framåt. Men nu är det liksom, nu måste ni, annars är det kört. Nej, det fanns liksom inte den gnistan. Och det tycker jag har blivit sämre och värre. Det blev liksom sämre och sämre för Helsingborg längs med tiden. Så att. Ja. Och det kan jag inte förstå heller med tanke på hur Olof Mellberg tränar och han avgår nu när det slutar. Att han var ju inte alls den typen. Jag har sett dem många gånger och tänkt att hur kan det här vara ett lag som tränas av Olof Mellberg som inte har någon som helst fighting spirit. Och man tänkte att den sista matchen kommer att ha, eller sista det är ju fler, men matchen mot Falkenberg på Olympia. Ganska nära slutet av matchen får de en jättebra frispark, bra läge. Mm. Och man såg till ingen vill slå den. Alltså folk går som, det är precis som bollen är glöd. Liksom, till slut så är det som du skrev där till mig, så är Färöingen. Han tar frisparken och skjuter rakt i muren. Han kan ju ta frisparkar i sig, men det var här. Ja. Det var ju som att han sköt på en ballong. Ja. Det var ju, och där stod Martin Olsson beredd och... Ja. Var han beredd verkligen? Skulle inte Martin Olsson i det läget säga, gå fram och säga som den ledarfiguren alla säger att han är, som jag tycker att han har varit, men där tyckte jag han svek. Jag tycker han skulle fram så det är jag. Och så tar man den. Han var ändå den som hade de farligaste frisparkarna. Det var väldigt, väldigt, väldigt konstigt. Nu är det ju, Olof Mellberg lämnade, förstår man. Det är också en liten knäpp för Olof Mellberg. Sen tycker inte jag att han har haft så mycket till material, och dessutom har det ju varit kalabalik, men nu fick ju fjärde målvakten stå en gång till, och men det har varit ingen enkel säsong, och så då såklart tror jag att Andreas Granqvist liksom, han spelat 6 minuter eller var det 12 minuter, och hans betydelse är ju enorm såklart för Helsingborg. Men nu är vi i ett läge där HIF rycker ner i Superettan med 2 presumtiva EM spelare. Du får inte glömma. Andreas Granqvist vet ju inte alls om han kommer tillbaka. Jag tror inte det. Nej, men om han gör det så har ju ändå Jan Andersson sagt att han är min kapten. Det verkar ju att kan han bara liksom ta sig framåt. Precis. Så kan man säga, men även Martin Olsson, nu vet jag inte om han fortsätter ihåg nästa år, men om han gör det, ja men då sitter de, kan vi, då tror jag det blir svårt med EM för dem liksom. Det tror jag också. Martin Olsson har svårt att tänka mig att han är kvar. Och Granqvist känns ju som att det är ett helt år. Utan spel. Och sen när han börjar spela så kan han spela i Superettan. Det är en annan, det är en tuff hård serie, men det är en annan sak är ju det att om det blir ett EM nästa år så ska den truppen presenteras i maj. Jo. Och det är i maj man har tänkt, förslaget ligger att man ska börja spela.
Alltså Allsvenskan och Superettan ska vara i maj. Ja, men det är ett sånt förslag som jag läst att de har lagt fram för att man vill, dels har man ju avslutat den här säsongen mycket senare, en månad senare, och då vill man ändå, om jag har förstått allting rätt, köpa det på något vis. Vill man alltså skjuta fram allsvenska starten så långt som möjligt för att i en förhoppning om att man kan ha lite publik. Ja. Jag trodde tvärtom att nu kör vi igång i mars så vi inte kör ända fram till julafton nästa år. Nej. Men när jag kom ihåg när det började och du sa att den slutar andra advent, så aldrig, det gör det ju inte. Och så kollar man almanackan, ja men det kan du inte göra. Men nu är det ju fan, Tommy. Det är ju andra advent på söndag när allsvenskan omslutas. Å andra sidan sitter vi i ett jävla klimatläge som säger, det här är ju väderläget. Matcherna jag har varit på har ju varit varmare än de flesta matcher i april. Ja, i och för sig, men det snöar ju friskt på Olympia andra halvlek. Men ja. det kan det göra i mars-april också, så det är inte hela världen. Och jag har varit på övertäckta arenor på slutet här, Hammarby och på Tele2 med Djurgården, Hammarby, och det har ju liksom, kan man sitta i kavajen. Mm. Så, ja, men det är tråkigt såklart för Helsingborg och de som håller på dem, men det är ju alltid så att tabellen talar sitt tydliga språk. Och när man säger att de inte är värda att gå upp eller de inte är värda att åka ner eller vad man vill säga, så är de det. Så att det är därför vi har en tabell. Mm. Jag var likadant för många år sedan. Så, nej, men de var inte värda att åka upp. Men jag har ju fattig, man inser det, så är det ju. Mm. Så är det. Men vad blir kvar då? Jag tror att det är granen för att ta över allting. Alla lämnar, alla försvinner. Så han står där, ja, men, upp. Det senaste är ju, om vi tittar på tränarsidan, så är det ju så att av någon anledning som vi inte riktigt har 100 koll på, så är alltså, ska alltså Marcus Lantz, som har lett, kommer att leda Mjällby till en sjätte eller femte plats i Allsvenskan, ja, alltså lämna för att man vill utveckla ledararbetet eller rollen som ledare. Och då säger jag bara lycka till Mjällby. Hur ska ni bli femma eller sexa igen? Och då sägs det att Lantz kan kanske vara aktuell för Helsingborg. Ja, men då får han ju, har inte ett av problemen varit att Lantz familj har varit i Göteborg. Ja, och han har varit i Mjällby. Ja, då ska han då pendla, ska han köra fram och tillbaka där nu då? Nej, men han har, det sa jag i någon intervju att han har ändå bott i, sa det Expressen i intervju, han har ändå bott, nej, Aftonbladet var det. Han har haft en lägenhet boende där i Sölvesborg eller vad det är. Ja, nej, då får han kanske flytta till Helsingborg, vilket inte är så konstigt. Han har ju... Ja. Jo, i och för sig. Det är kanske bättre. Men jag visste inte riktigt att det var det. Det har inte kommit fram så igen, men vad jag har hört så har han ju missat, fast nu sa han någonstans, jag har inte missat en träning, jag har inte missat någonting, men ryktet man har hört är ju att han missade en del. Hade de matcher borta i Göteborgstrakten så åkte han hem istället för att åka ner till Sölvesborg eller Mjällby. Så jag vet inte. Och likadant Rydström lämnar ju Sirius. Och det såg jag, var det på Fotboll Direkt. Jag såg den intervjun där han sa att det var ett jobbet och köra. Jag fattar också. Köra den vägen Uppsala-Kalmar. Det är inte kul. Han har flugit mest, tror jag. Det är ganska nära Arlanda. Men ibland har han ju flugit hem på eftermiddagen. Alltså pendlat med flyg. Fan, det går ju inte i 2 år. Det fattar ju vem som helst. Men någonstans så förstår jag inte varför han tog den där andra året, men det är familjen, han hade väl en förhoppning om att familjen ville flytta till Uppsala och så, men det blev inte så. Ja, det var väl det han sa i intervjun och säga på Fotboll Direkt där, att han hade trott det, men allt berodde på den tonåriga dottern, och det fattar man. Det är ju känslig ålder och vilja och inte vilja, så att där får han ge sig. Men jag hoppas inte han... Ska han ta Mjällby då, eller? Ja, det var det jag tänkte. Mm. Det är ju nära och bra. Och han är väl därifrån egentligen. Jag vet när jag kände honom på den tiden. Han är väl uppvuxen där, Listerlandet. Ja, jag tror det till och med heter Listerby, va? Mm, just det. Eller något sånt. Han är ju Bleking. Mm. Från början. Det är väl inte så konstigt om det, eller så Kalmar, jag vet inte, han kanske kan ta Kalmar om de klarar sig. Nej, ja, jo, i och för sig, men nej,
Nej, tycker jag. Med all den historien som har varit, allt som har varit, bättre för Henrik att gå någon annanstans där det inte finns den historien. App, app. Men någon kvittrade i mitt öga och sa att alla de som de är borta. Den enda som är kvar är ju namnen, men det går ju inte att ha kvar. Det går ju inte förmodligen länge. Och men alla de andra lirarna där som höll honom borta, eller styrelsefolk och sånt, de är ju väck liksom. De finns inte kvar. Jaha. Så det kanske, men sen vet jag, kanske de åker ur liksom. Nej, jag tycker det var kul man har kunnat gjort det med Mjällby. För jag menar, just som han sa, Mjällby Sirius också har naturligtvis, men som ni sa i elvan på Fotboll Direkt, att Sirius har ju redan packat ihop för säsongen nu. Ja. Lite tråkigt, men de har ju väldigt bra en period. Ja. Men då tycker jag att Mjällby Sirius och Varberg har ju varit kul att se och följa. Och liksom just Varberg, då har du och jag pratat om mycket också när Jocke Persson tränar. Han ibland byter ut ett helt lag från match till match. Och sen fick de andra spela tre matcher i rad. Och så utifrån så såg han som en, herregud, hur coachar han egentligen? Det har gått rätt bra. Ja, fantastiskt. Sen är det ju många som vill påpeka att alla ni i media pratar om Sirius som laget, jag sa det här i elvan, det bästa laget. Jo, men Mjällby har tagit fler poäng och Varberg kanske tar fler poäng. Men det handlar ju framförallt om hur Sirius har spelat. Mm-hmm, ja. Vi kan ju säga vad vi vill om Varberg och Mjällby. Det är ju fantastiskt det de har gjort med små resurser. Och ändå fått tagit så många poäng. Men fotbollen har ju varit, jag vet inte vad som är bra och dålig fotboll, men det har ju varit en annan fotboll, så kan man ju säga. Sirius har ju liksom utmanat det på ett annat sätt och spelat en fantastisk och i många fall fantastisk fotboll. Sen kan det också vara så att Rydström känner att det här kommer att väcka, kommer att försvinna och någon kan köpa Japan. Alltså, vad är kvar? Nej. Det vet vi ju inte. Det vet jag inte. Och vad blir kvar i Varberg då? Jag tänkte på Astrid. Ja, han är väl knappast kvar. Selemani. Vad ska han ta vägen då? Ja. Igår slog det mig nu att jag tänkte, vem är han, vem ska man likna med? Men Nikola Djurdjic, det är väl samma typ av, det är som att han, jag tror han skulle funka i Hammarby om han fick en bra roll där. För att det är liksom den typen av, han får med, alltså han springer ju för 12 liksom. Och det var man inte såhär, Djurdjic var ju lite den typen av spelare också som oöm. Någonstans. Nej, jag vet inte vad han ska. Jag tror fortfarande inte att Malmö FF är rätt. Nej, det har jag tänkt på mycket. Och inte bara med tanke på vad det är som händer där just nu med allting. Tala om, man vet ju inte vad som händer i en klubb. Och det blir ju, alla ska nu leka stora internationella klubbar. Man ska inte ha någon insyn, man får inte veta någonting. Jag vet inte vad som har hänt mellan Rasmus Bengtsson, Jon Dahl Tomasson och ledningen i Malmö FF. Nej. Jag vet inte. Hur har han har efterhand har ju sagt en massa saker, öppnat sitt hjärta så där, men hur det kan bli så låst så att en trotjänare, det ska man inte tänka på, men han har ju varit jävligt bra. Alltså, de har haft en väldigt nytta av honom i många år. Han var ju den dominanta redan för två säsonger sedan när de var ute i Europa. Och nu får han inte ens träna med dem. Nej, det är ju efter att han om man kan väl säga, som till och med Daniel Andersson sa här i någon intervju idag, också den i Getingen, att Rasmus har varit väldigt tydlig med hur han har blivit behandlad eller vad han tycker om situationen. Jag har ju, det är väl lite så att, som du var inne på, att när man ska vara så på den nivån när man säger som proffsklubb då och tar in en tränare dessutom med väldigt starka holländska influenser och alla kan ju vara holländare, då tror jag att då någonstans försvinner, framförallt när det är en ny tränare, så försvinner alla känslor för vad andra har gjort i klubben. Mm, alltså, det är liksom,
Jaha, Ferenc Safaro. Jo, trevlig kille, men han är inte tillräckligt bra. Guillermo Mollins. Ja, han har varit i klubben länge. Jo, men han är inte tillräckligt bra. Väck med honom. Rasmus Bengtsson är i Rasmus Bengtsson-fallet är det lite annorlunda. Han borde ju rimligtvis vara tillräckligt bra, för det vet vi. Jag har sett honom så mycket, fast vi har inte sett någon träning efter skador och så. Nej, nej. Men det är ju lättare för en som kommer utifrån. Det är det här jag har påpekat hela tiden, att säga, ja, det skiter väl jag tycker de här är bättre, jag skiter vem han är. Mm. Än det skulle vara för, om vi säger att Rickard Norling eller någon annan svensk tränare hade haft Malmö FF. Det hade nog varit lite svårare, tror jag, att bara kasta Rasmus Bengts över backen, för att han har kanske ingen, Jon Dahl Tomasson har ingen relation till Rasmus Bengtsson på det viset. Sen är det ju farligt, tror jag, att vara för mycket superinternationellt klubblag i, för vi är fortfarande i allsvenskan och i Sverige. Ja, ja. Det finns ju en risk att man biter sig i svansen. Mm. Det gör det. Och det är någonstans, det får finnas någonting mitt emellan där. Känns ju så. Vad det nu är. Eller är man för svensk då? Det kanske man är. Nej. Ja, men, ja, nej, men jag tror inte att drömmen är väl då att Malmö FF, det är bara ett exempel, kunde vara vem som helst i samma position, ska bli ett internationellt lag och alltid kvalificera sig till Europa, vilket de gör. Men de ska då också vara med och tävla på hög nivå. Alltså varje år gå så långt som man går till utslagsrunden i Champions League till exempel. Och jag tror aldrig man kommer att göra det. Det krävs ännu mer pengar än vad Malmö FF får. Ja, och så kräver det på något vis kontinuitet och lite så. Och nu på tal om det, så sägs det att Jon Dahl Tomasson är aktuell han har tydligen familjen kvar i Holland och är aktuell för Feyenoord, som ska, han finns på deras lista, och så finns det ju en risk att han då, om man nu säger det, försvinner och drar dit, och då kanske Rasmus Bengtsson tycker, fan, det kommer en ny tränare och vad kul, och vill jag vara kvar. Ja, det är ju inte, det kan jag inte, i det här fallet så tror jag inte det kan vara lätt att vara Daniel Andersson, för han, undrar vad han känner. Han har tagit dit en tränare som han tror på, tränaren har vunnit ett SM-guld. Han vet ju vad Rasmus Bengtsson har gjort för klubben. Han känner säkert Rasmus Bengtsson. Han har kontakterat honom, han är ett år kvar. Ja, vilket ben ska han stå på? Nej. Så är det. Du, svårt att tänka sig också en sån snäll som Daniel var för, blyg och lite när han slog igenom. Så ska man tänka sig, han sitter nu som en hård sportchef i en internationell svensk klubb. Jag har ju då missat från ena till andra det bråk som du skriver i körschemat har varit mellan Ebba Andersson och Linn Svahn. Ja, det var härligt. Det var ju sprinten i söndags. Och där, först en sak du rekonstruerar. Idag, vi skriver 2020 och man ser allting, men det var en del av den banan som inte, där fanns inga kameror. Så det var jättekonstigt. Man såg det, svenskorna ligger där och sen så var det precis, det var ju sprint, gick snabbt. Så man satt ju inte och väntade med... Det finns en kamera bakom ladan. Exakt, men det var inte det man gjorde. Men det var ändå några sekunder det gick, när åkarna kom, så tänkte jag, men var är de andra någonstans? Och så hör man dem också, ja det måste ju, men vet ni inte det, tänker man, ni är ju där. Nej, det var en liten del av banan där det inte fanns några kameror. Så vi vet fortfarande vad som har hänt. Men vi har bara deras egen utsago. Och då hävdar Linn Svahn, var ju jättebra. Vi gillar henne, hon låg bra till. Mm. Men hon var inte med i slutet. Och hon hävdar då att hon blev fälld av Ebba Andersson. Och Ebba Andersson sa att... Ja, typ. Nej, men hon menar att hon gick ut och skar hennes väg skidorna, uh-huh. Så hon stöd. Medan Ebba hävdar att hon blev pååkt. Och jag vet inte vad som hände, så jag tyckte jag blev pååkt bakifrån. Jag vände mig om och så jag bara körde. Och det gjorde rätt, hon blev trea. Så det låter ju otroligt smart att veta att det finns inga kameror och så gör man en grej där. Men efteråt då så säger då reportern, vem det nu är, säger, ja, Linn Svahn lämnade området och kom aldrig ner till intervjumikrofonen, och så ser man bilder på henne och man ser hela man ser hur sur hon är, man ser hon gå och så går hon upp och försvinner ut. Och så gick det typ kanske en halvtimme,
Och sen säger de att ja, nu har Linn blivit övertalad att komma tillbaka. Så då stod hon där. Hon kunde lika gärna ha låtit bli. Så hon bara sa, Det var, och jag tyckte det var så bra. Så, och de i studien tyckte liksom, att ja, det här kan ju inte, det kanske menar nog inte det. Och det var ju stridens hetta och sånt där. Men vad fan, hon är ju sån ju. Låt henne vara det. Jag tyckte det var, det är ju så mysigt ändå i vinterstudion. Och sen läste jag idag, jag tror att Petra Thorén i Aftonbladet skrev om det. Att alltså uppträder man inte, alltså laget så. Men då ska man ju inte ha med någon sån ju. Då ska man inte ha med en sån. Då ska alla kammare sluta samma bena liksom. Exakt. Och jag gillar ju Ebba Andersson också. Jag tycker de två, både hon och Linn Svahn, står för något nytt. Eller inte nytt, men så att de står för någonting. Mm. Som är jävligt kul. Och jag satt faktiskt när jag såg det, yes! Så när jag såg, jag tyckte det var så kul att det blev ett bråk. Och sen så när Linn Svahn står där med mikrofonen, då kommer Ebba fram liksom bakifrån, precis som för liksom sådär, ta i henne sådär. Och då gör Linn Svahn en sån grej som Melania Trump gör med idioten ibland när han försöker hålla henne i handen. Liksom bara slå bort handen sådär. Det var fantastiskt. Detta du var ju, ja, du är stor som fan, så du satt ju i tv-studion när halva natten, nej, en timme. Du Klabbe Rusk, min polare. Ja, det var kul. Det var roligt. Han är bra programledare. På... Mycket bra programledare. Ja. Det var han ledde det, och så var det jag, och så var det gamle förboxaren Attila Levin. Ja. Och så var det Mikaela Laurén. Mm, min kompis. Ja. Och Attila Levin, minns ni ju för tårarna från ett OS, va? Ja. Kommer inte ihåg vilket OS. Nej. Jag vågade inte ta upp det. Nej. För jag tänkte, är det han? Eller hur är det? Jag kommer inte ihåg riktigt. Det var väldigt trevligt att prata med honom. Han var jättebra. Han var en bra person, tyckte jag. Vad pratade du om då? Han och jag. Ja, nej, men i tv-rutan. Ja, det var ju en lång en match från början, inte från 6 på morgonen. Så det var en lång uppsnacksfas i programmet. Där vi pratade om Tyson. Min del i det var att berätta om Mike Tyson när han kom fram, som hände när han bodde i USA. Och sen hans fall också när han gifte sig med Bobby Givens. Och skilsmässan och när allt började gå åt helvete. Då bodde jag också i USA. Ja, det var ju inga roliga händelser, men det var roligt att prata om. Det var skoj att komma ihåg alla de där grejerna. Sen berättade ju boxarna om hur han var som boxare och är som boxare och sådär. Så att allt det var väldigt kul. Men jag fattar ju att det var ju jippo, eller alltså, ja. Alfelt, det gula Alfelt skrev ju att det var freakshow. Ja, det var det. Jag trodde, ja, man blev alltid lika lurad, alltså jag trodde att det skulle vara liksom på riktigt. Nej. Tyson är 54. Roy Jones. Men hur gammal var Foreman? Var rätt gammal, han pucklar på folk i riktiga matcher. Ja, han var nog över 40 i alla fall. Ja, det låter jag osagt. Men det här var ju, det fick ju inte vara en viktig match, för då hade de inte fått lov att arrangera dem. Aha. För att The Boxing Commission i Nevada tyckte att de var för gamla helt enkelt. Så vad var det för match? Vi som inte har sett dem, vad var det liksom för? Det var exhibition, som det heter, en uppvisning. Slog de på varandra? Ja. Jo då, det var Tyson som slog. Roy Jones, han gick mest och höll om och försökte stoppa slagen och sådär. Jag tyckte det var mycket i match, men det var ju ingen pay-per-view-match i USA, dratt så mycket folk och dratt så många tittare som den. Och det var ju Thanksgiving-helgen ju. Folk är lediga från torsdag till söndag, och så var det många som köpte sitt abonnemang där. Men visst fan var det ett jippo. Det var ju, jag var mest orolig för att någon skulle få en smäll och dö. Nej, men tänk själv, du får på käken och sådär. Tyson var ju väldigt vältränad, så han såg väldigt bra ut. Men de slog henne på riktigt, så hade man varit där, så hade man inte stått. Nej, det hade du inte. Och så var det roligt. Sen fick du inte ut. Målas någon vinnare heller ju. Men alla såg att Tyson vann ju överlägset. Men efteråt så stod de då där att domarna
ha bestämt den här matchen sluta oavgjort. Mm. Ja, det gjorde ju inte. Jag vet inte om det var någon som skrev det, att den gamle Tyson, han hade ju aldrig godkänt ett sånt oavgjort resultat. Men det sa han nu, han ser väl mer chanser att tjäna mer pengar och visa upp sig. Ja, och sälja Mariana. Ja. Vilket han gör. Sen sa jag efteråt att han hade rökt på lite före matchen, så han var ju rätt lugn. Men då frågade reportern där, Roy Jones Jr. Så, men det här var exhibition, men kändes några av slagen? Kändes, sa han. Ja, hela kroppen verkar. Det var så jävla ont. Så han har ju fortfarande bättre kvar. Och sen fick de inte slå. De fick inte söka några utslag heller. Så det var ju mer så. Vad som amatörboxning? Diplomboxning? Ja, typ. Det är något som heter. Ja. Jaha. Men det jag tänkte på dig när det började. För det var ju, vad heter han? Ruffer. Ja. Han stod där i the corner. Black drama. Tyson! Det var, liksom allt var där, men det var ingen publik. And fighting within the blue corner. Representing, jag gillar mera honom också när de kör det gamla OS i Los Angeles 84. Nej, men det visar sig att de har lagt på ett raster, eller vad man ska kalla det för, eller ett filter på. För att alla man hörde speakers lät exakt likadana. Tänkte man, fan, är det samma kille som överallt? Men det var det som de kunde göra på den tiden. Som var nytt, representing the country of Sweden. Och så vidare. Mycket mörk och fin röst. Speakerröst. Ja, jag gillar det. Men då var du där klockan, vilken tid skulle du vara där? Jag var där 9:30. 21:30. Åh, helvete. Och matchen var 6. Mm. Jag hade ju hem sen. Vi sände till 1. Sen visade de en dokumentär om Mike Tyson. Och sen började galan klockan 03:00. Det var ju flera matcher innan. Badou Jack boxade sig också. Ja, ja, ja. Han mötte ju en riktig nolla. Och så var det en gill, en YouTube-stjärna som du glömt vad han heter. Så. Ja, jag såg det. Satt du uppe sen och såg allt? Nej, jag åkte hem och la mig några timmar. Så steg upp 5:30 och såg Tyson Jones. De stora rubrikerna, du vet ju sånt som lockar och drar nu i tidningsvärlden, och det, man kastar sig själv över det osannolika att en kvinna som nu är i 70-årsåldern har hållit en 41-årig man som då, han är det nu, som då är hennes son, inlåst i en lägenhet som var kaos och alltså hittades av hans syster här. Sedan. Och man vet ju inte riktigt hur kan människor, en sak jag tänker på är ju, jag vet att du också har tänkt på något annat, men mer alltså, hur kan människor få försvinna? Mycket konstigt. Jag tyckte de där i Ystad för några år sedan, som här, det kan man tänka på land där ute, det kan gå till lite hur som helst. Men detta är ändå liksom i Stockholmstrakten, eller Storstockholm. Ja, Haninge. Typ. Ja, och skolan, saknar de inte mannen i skolan? Ja, om man är 12 år, alltså läkarkontroll, man kallas ju för barn. Och, det är tandläkare. Nej, men det kommer ju massa olika. Nej, den är jättekonstig. Den är väldigt underligt att han bara kan ha försvunnit. Sen är det som du säger att en lägenhet ändå i ett område, alltså i ett hyreshus och tättbefolkad stad och så. Hur kan han har synts ute på natten, eller någon som har sagt någon vittne och sådär. Mm. Och någon sa att man såg i trappan, han hälsade inte, eller så var det han som hälsade men inte mamman. Och jag förstår heller inte hur, sen första dagen så stod det systern då, gick in i lägenheten. Mm. Det tog, fan kom hon in? Ja, dörren var inte låst. Nej. Det är mycket som är skumt i den. Det är mycket som är, det är många hål i den storyn. Men fascinerande på sitt sätt. Och sånt som lockar till läsning. Man kan ha en bok. Va, typ. Ja, jag vet. Men jag blev själv. När jag såg det första gången så började jag tänka,
hur är detta möjligt? Och sen har jag varje dag, går in på eftermiddagen också, har det kommit fram med honom? Ja, hans syster och nu gamla skolkamrater säger, ja, han var ju lite egen ju. Mm. Någon lärare, gammal lärarinna, hade sagt att ja, han var alltid så dåligt klädd och var alltid hungrig. Mm. När vi hade sån där hemkunskap, han åt ju som en häst där, åt all maten. Och när han skulle baka så hade han ju inga grejer med sig, utan hon bakade i hemlighet till honom. Mm. Och då borde man kanske någonstans sagt det här är, men hon påstår att hon hade, citat, slagit larm hos skolans ledning. Och så blev det inga mer. Nej. Konstigt. Har vi någon lyssnarkontakt eller annat? Ja, då, rätt mycket. 5 minuter. Ja, 5 minuter har vi på oss. Vi glömde att säga det när vi talade om Maradona, att din kompis där, Niklas Nylén, mm. har lagt ut ju när han bytte tröja med Maradona. Mm. Vi har ju pratat om det förr. Granada-matchen. Granada-matchen, ja. Malmö FF mötte Granada. Där, annat på den tiden, Maradona blev utlånad för hans bror tränar Granada. Eller nu var. Ja, han spelade i Granada då på den tiden. Just det, 2 av hans bröder till och med läste jag. Mm. Nej, bara en spelare i Granada. Där hans andra bror spelade någon annanstans, men de fick spela i den matchen, vilket ju är helt sjukt. Nya tider. Ja, det är ungefär som bara och Puskas Ljungberg, så här, ja. Vi tar in Puskas här, men ja. Fast han har väl slutat spela. Han har slutat spela. Ja. Det, så här tycker jag också är väldigt rolig på den tröjan. Han klipper tidningar och så vet han sådana enkäter med människor. Det var frågan, bryr du dig om ifall de varor du köper är tillverkade av barn? Och 2 av de utförande sa, ja, nej, det är fruktansvärt och det är så, jag köper inget sånt. Men den tredje, en Tina Mische, 37, i Malmö, och säger, ja, barn har ingen känsla för kvalitet. Det märks direkt i produkten. Det låter ju som fejk. Ja, men det ligger där. Hur vill du det? Visst, det tänkte jag måste vara fejk. Det är det kanske också. Men sen, i övrigt ger jag henne rätt. Ja, just det. Så snackar vi om dansbandsserien på SVT Play. Vi talar om den strippan från Trosa. Och Gustav Göransson skriver att den spelades i filmen Repmånad. När bassarna är ute och festar på någonting där. Och han har alltid undrat vad det var för låt. Nu fick han veta att det var den. Och sen fått statistik, Jonas Aitama har skickat statistik som visar att just nu finns det 422 granen, alltså granens öl, på 10 systembolag i Sverige. Det finns 247 en kul lager, det vill säga Staffan Olssons öl, på 6 systembolag. Jag visste inte att det var en sån statistik, men det var ju kul. Nej, var hittar man sånt? Men det finns säkert på systembolaget.se eller något. Jag tror också att det är så jävla lätt. Det var det man gav in där. Sen, en bra grej här. Det tror folk kan ha 100 åsikter om. Mattias Karlman då, han undrar, är det verkligen okej att redan nu säga god jul till folk? Ska man göra det redan nu? Nej. Okej, första adventet kan man tända ett ljus och ska man säga god jul? Nej, det är inte okej. Jag svarar det jag säger aldrig det. Jag säger trevlig helg. Nej, men god jul. Nej. Jag max dagen innan. Mm. Så tänkte jag också. Så tänkte jag att nej, jag ska faktiskt kolla det. Så jag kollar det. Det är en bra fråga. När är det okej att säga god jul? Mm. Och får man säga det efter jul? Nej, det finns den här sajten för ser hur man god ser. Mm. Det vill säga att man får lov att säga god jul från första advent. Men bara till människor som man vet man inte kommer att träffa före jul. Ja, så är det någon som kommer som ska åka till Australien och som kan säga god jul förresten kan man säga då. Annars är det inte okej, men det är ju jättesvårt. Hur ska man, då måste man först fråga du. Kommer vi ses före jul? Ja, kanske. Om man träffar någon på Ica här i morgon så vet ju inte jag, kanske jag träffar den människan, fast det kan man ju inte svära på. Nej. Och sen en grej som jag inte visste, god fortsättning. Det säger man på juldagen fram till den 30 december. Då säger man gott slut. Och efter nyår så säger man ingenting. Ja. Jag säger nog god fortsättning. Om jag någon gång säger det så säger jag det även efter nyår. Ja, jag med. Men detta är sån expert.
Mm. Ja, ja, då får vi lyssna på dem. Ja, men det är ju inte säkert. Det är rätt. Det är mer vad folk tycker. Jag menar spontant när Mattias skrev detta så sa nej. Jag svarade direkt honom på Twitter. Nej, nej, alldeles för tidigt. Men det är det ju inte. Om man vet att, att vi kommer inte ses. Nej, god jul, säger man. Min son. Ja. Ja. Ja, intressant. Har man något mer? Nej, sen trodde jag man skulle säga gott nytt då. Men det ska man tydligen inte. Man säger gott slut. Men det vill jag höra mer om. Då kan vi ju säga då att vi om det nu är så att ingen av er tänker lyssna här innan jul. Det vill säga att vi inte hörs eller inte ses, om ni vet om vi brukar träffas. Så säger vi god jul alltså, eller? Ja. Just om du ska följa kriterierna. Ja, men då får och vi god fortsättning. Jag får också säga då. Och man kan tänka, kan man inte träffa förrän 2021? Ja. Vad invecklat det blev. Då säger vi ingenting. Nej. Ja, det blir lite invecklat, men så är det. Stort tack för att ni ville lyssna som vanligt. Vi närmar oss 400. Vi får se om vi får till en toppalua. Det är ju lite kaotiskt, men vi, ja, det kan komma någon toppalua här framåt vintern. Jag vill säga tack en gång till alla som har hört av sig. Mm. Superschysst. Och det är lite kraft och styrka, så ni får jättegärna fortsätta med det. Det hjälper oss på vägen. Och Olsson, vi krigar vidare då. Gör ju det. Absolut, vi gör det. Ja. Ha det så himla bra, vi ses snart igen. Ja, god jul om vi inte ses. Om vi inte ses och hörs så god jul.